Hej på er och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra ytterligare ett fullt ansikte där vi testar Makeup Mecca. Den Makeup Mecca videon jag gjorde när Makeup Mecca släpptes här i Sverige var fantastiskt uppskattad och ni ville gärna att jag skulle testa lite mer. Så jag själv köpt hem lite grejer som jag tänkte att vi skulle testa idag. Jag har gjort mellan den här videon och förra ett betalt samarbete med Makeup Mecca på min Instagram, som ni verkar tycka var jättekul. Jag ville bara vara tydlig och klar med att YouTube-videon har ingenting med de samarbetena att göra, utan det här gör jag helt på eget behov och de har ingen aning om att jag gör det här bara för att klara upp det. Men det var jättekul tyckte jag att ni tyckte att det var så himla roligt. Håll utkik för det kommer kanske någonting mer snart. Men jätteroligt i alla fall. Idag ska vi testa saker som Back to Basic Burnt Tones. Ni ser ju vad jag har på ögonen. Jag har en ögonskuggsbas. Jag har flera stycken olika brynprodukter. Nu ska vi se, de har hamnat puder på dem. Bland annat brynpennan, pomaden, jag har ett heter det? Gelé, jag har två stycken olika puder, jag har massor av roliga grejer. Så jag hoppas att ni är taggade på den här lilla videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar vad ni tycker om märket, vad ni tyckte har varit roligt, vad vill ni att jag ska testa etc. Jag är jättetaggad på det här märket så jag testar jättegärna mer saker. De har ett väldigt stort sortiment om det är någonting speciellt som ni vill att jag ska prova. Men nu slutar jag att köta. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Nu hoppar vi in i videon. Så, låt oss börja. Jag har lite olika brynprodukter idag då. Jag har bland annat Perfect Brow Pomade som jag har i Dark. Jag har Maximum Brows Brow Thickening Gel i Dark. Och jag har deras Brows on Fleek penna i Dark. Och jag tänkte att vi skulle försöka testa allihopa. Jag ska börja med att öppna förpackningarna. De här beställde jag när de hade typ ett erbjudande på alla deras brynprodukter. Så jag betalade typ nästan ingenting. Gud, jag fick kämpa som jag vet inte vad för att få av själva produkten. Men jag kommer börja med att ta brynpennans lilla spoolie och borsta upp båda mina bryn. Sen ska vi se här om vi kan testa allihopa det. Jag kommer börja med pennan. Det är en väldigt, väldigt liten spets. Det ser väldigt lovande ut. Och sen kommer jag börja med att fylla i en shape på mina ögonbryn. Oj, väldigt, väldigt mörk färg. Det är ju dark, men dark är ju inte alltid super dark. Men den här var mörk, perfekt. Jag har nyfärgat hår nu också. Det blå är också nyfärgat, men det svarta är nyfärgat och vi gjorde det igår. Så det gör ingenting att de är ganska mörka. Väldigt pigmenterad penna. Jag har ingenting negativt att säga än så länge. Den ser ut att hålla formen bra. Den är ganska pigmenterad för att vara en ganska vaxig penna. Alltså den är fortfarande väldigt vaxig men inte så... Ja, det är inget negativt liksom. Jag gillar när de inte är för pigmenterade, då är de oftast lite lättare att jobba med. Nu lägger jag som sagt bara runt brynet då för att få min lilla form. Jag har några småhål och så. Och nu har jag inte heller färgat eller plockat brynet på ett litet tag. Så... Ska vi se om de blir jämna. Då är det alltid svårare att följa formen liksom. Okej, väldigt väldigt bra tycker jag än så länge. Jag sätter på lilla locket och sen ska jag bara spola igenom dem så att allting ligger där det ska. Det ska ju givetvis också då testa på pomaden, men pennan inte alls dum, kommer definitivt använda igen. Den borstade också ut väldigt fint, alltså att den blir lite mer mjuk. Sedan tar jag en snedskuren pensel, just den här är från Makeup Store, och sen tar jag då pomaden i Dark, och den ser väldigt dark ut i färgen. Den ser också ut att vara ganska kall, which I like. Och jag gillar inte superifyllda bryn, men som sagt jag har lite hål, så jag vill ändå testa båda. Ska vi se. Det ska bli spännande att se hur de här håller under dagen. Det blir inget wear test eftersom jag inte har någon foundation eller så att testa. Och det är eftermiddag här. Nu ska vi se här. Men ni kommer ju att få höra vad jag tycker över tid givetvis. Men den var riktigt lovande. Ganska pigmenterad alltså. Eller väldigt pigmenterad. Och det är ju både bra och dåligt. Det beror lite på vad man vill ha för tuta bryn. Vill man ha ett mjukare bryn hade jag köpt på pennan. Om man inte är väldigt, väldigt svettig, för då tycker jag pennor inte håller lika bra som en pomade. Den här ska ju vara vattenfast och så, som de flesta pomadesen är. Det är mycket lovande.
Men vi fortsätter väl också då att gå in med bryngelén. Och jag hoppas att det här är lite som en... Oh, älskar lilla penseln. Hoppas att den här är lite som Benefit Skimmy Brow. Och älskar penseln, och penseln är inte fullpackad med massor av färg, så man behöver inte känna att det blir svinmycket. Bryngelén var ju helt klart... Oj, nu slängde jag iväg den. Bryngelén var ju helt klart bästa av de här. Lite mer pigmenterade än vad jag gillar dem numera, men jag tror att det blir jättebra när ögonskuggan och allt annat är på och jag släpper ut håret och så, för jag har bara satt bort det medan jag sminkar mig. Alla tre ögonbrynsprodukterna kändes jättebra initialt. Jag återkommer med mer av en recension eller sådär på min Instagram story och säkert i någon kommande video. För prislappen, definitivt värt det ur ett första intryckssynpunkt liksom. Vi går vidare till ögonskuggsdelen, och det här är en ögonskuggsprimer, och den här är deras eyeshadow magnet, och ni vet att jag nästan alltid använder min P. Louise eyeshadow base. Det är min absoluta favorit, men den här hade fått väldigt väldigt bra betyg, så jag beställde hem den här och se då hur jag tyckte. Den är ganska gul i tonen, men jag tror att jag kommer tycka att det känns okej eftersom det är en ögonskuggsbas. Jag tar en platt pensel, den här är från Body Shop. Och den är väldigt väldigt krämig. Den ser inte så pigmenterad ut. Undrar om det är en pigmenterad ögonskuggsbas. Och nej, det är genomskinlig. Skit också. Jag gillar inte genomskinliga ögonskuggsbaser, för jag har så mycket pigmentering på mina ögonlock. Men ja, let's try it out. We'll make it work. Alltså den här funkar ju på alla för att den är genomskinlig liksom. Jag trodde att det här skulle vara en pigmenterad. Åh. Ja, den känns väldigt bra annars. Har man inget problem med den här delen som jag har problem med? Alltså att man har väldigt mycket, alltså ni ser att jag är väldigt blåröd uppe på mina lock. Då är ju en genomskinlig bas jättebra att jobba med. Och jag vet att det är många som tycker om den typen av ögonskuggsbas. Tänk typ... alla som gillar Urban Decay's primer potion och sånt. Den är ganska vaxig. Om jag ska vara ärlig, jag vet inte vad jag kommer tycka om det alltså. Men vi får se. Jag får se. Jag köpte hem en annan ögonskuggspalett än en färgglad som jag använde sist. Det här är Back to Basics Burnt Tones. Och det här är alltså en mer bruntonad ögonskugga. Och den här frågade ni, när jag frågade er vad ni ville att jag skulle testa mer från Makeup Mecca då. Som ni var intresserade av, så var det den här i topp. Och den här ser alltså ut så här. En ganska basic brun palett, men jättefin. Jag älskar verkligen förpackningarna. De är snygga, de är väldigt väldigt smidiga, de är smala. Ja, jag gillar i alla fall verkligen. Så den här ska vi då testa, och vi ska testa det på den här ögonskuggsbasen. Ska vi verkligen ge den en liten chans att shine. Jag kommer använda min Luxe Petite Crease ifrån Zoeva. Och vad ska vi göra? Kanske ett half cut crease. Det var en liten sväng sen, va? Jag tror det. Vi kör ett half cut crease. Då börjar jag med... Ska jag ha den här? Jag tar den här som är roasted. Som är den mörkaste, lite mer varma tonen. Vi har den ganska mörk, men den är lite mer neutral. Och den packar jag då på utsidan av locket. Superpigmenterad. Den här stickade på den här... ögonskuggsbasen som satan. Det var som ett lim. Och det är ju väldigt väldigt lovande. Nu handlar det mycket om hur det kommer blända uppe på. Och är skuggorna så här pigmenterade, så kommer vi inte ha något problem med att mitt ögonlock är lite smårisigt. Jag packar på den i ytterkant så här, väldigt väldigt pigmenterad. Sedan kommer jag direkt att dra den på insidan. Här alltså. För att jag kommer ju här skära ut, och så vill jag att den här bruna ska synas längst in på cut creaset. Så ungefär någonting sånt. Det behöver inte vara perfekt än. Sedan sveper jag då kanterna så att de börjar att mjuka upp. Det kan jag säga om den här som heter Roasted. Fy fan vilken fin chokladig brun. Det här tror jag skulle bli en löjligt mycket vinnande koncept i höst alltså. Så det här tror jag ju på. Gudomligt mycket.
I love it, I think. En lite mindre plattare pensel, det här är MAC 217. Sedan kommer jag att gå in i, jag tror att vi kommer ta Heatstroke, som är den här då, och blanda in i den här bruna som vi precis har bländat in. Och jag tror att det kommer bli succé. Succé! Jag lägger den uppe på kanten precis. Och börjar blända i. Inte för långt upp, för att jag tänkte att jag skulle försöka få plats med en tredje färg liksom. Men jag måste vara relativt långt upp för att cut creaset ska synas sen när vi skär ut det. Hänger ni med? Och det kommer ni se i nästa steg. Men när jag mjukar upp det här, gud! Vilka fina bruna verkligen. The pigmentation is really good. Really, really good. Jag sveper ju då penseln fram och tillbaka. I really like it. Innan jag går in med den här färgen även på den andra färget, så tar vi en stor fluffig pensel. Typ en sån här, det här är, nu ska vi se, 711 ifrån Make Up Store, stor fluffig pensel. Sedan tar jag den sista färgen då, och det är alltså Hot Stuff, som är den här lite mer. Den ser väldigt mycket ut som Orange Soda ifrån Make Up Store, tänkte jag säga, nej, ifrån Anastasia Beverly Hills. Och sen så lägger jag den uppe på, åh jävlar vad pigmenterad. Oh, måste bara ta den andra sidan. Okej, okay, jag trodde inte den skulle vara så pigmenterad. Ja, ah, och så bländar jag i alla fall den allra längst upp. Men shit, jag måste bara få bort lite. Oh! Snacka om fin färg. Den här ni. Jag är så jävla mycket inne på bruna skuggor just nu. Jag tycker det är så fruktansvärt fint. Kolla bara. Absolutely fantastic. Blända som en dröm. Den här ögonskuggsbasen än så länge i alla fall med deras egna skuggor. Absolut fantastiskt. Och då är jag som sagt inte ett jättebig fan utav genomskinlig ögonskuggsprimer, om man säger. Fantastiskt. Jag gör likadant på båda ögonen innan vi skär ut cut-creaset. Nu när vi ser ut som ett spöke så ska vi skära ut half cut-creaset då. Och jag tänkte använda concealern. Eftersom primer då inte har någon färg, så kommer jag använda concealern som jag sedan kommer testa på ansiktet. Och det här är en av de produkterna som ni har varit mest, det är så bra, eller jag har hört så bra. Och det här är alltså deras Hydra Shape Concealer. Och jag valde den här i färgen Fair. Så jag tänkte, oj vad mycket produkt det var på den här lilla applikatorn. Jag ska bara ta av lite. Så jag tänker att jag använder den här. Den ska tydligen vara väldigt, väldigt återfuktande och härlig på ansiktet. Men jag kan inte prata när jag skär ut mitt half cut crease. För det vet ni vid det här laget. Det är shit svårt. Så jag skär ut mitt half cut crease. Och sedan så lägger vi på skimmerna ihop. Så kommer vi komma tillbaka till concealern när vi kommer till den på ansiktet. Concealern gick alldeles utmärkt att skära ut med, kan jag informera. Sedan la jag bara lite av den mörka skuggan in så här. Och det är bara för att den ska bli en så hård kant. Nu ska vi köra lite skimmer, och jag tror att jag tar de två bronsiga, den och mitten. Jag tror att jag skippar den som är mörka, så jag tror att jag tar den och den. Och lägger på mitt lock. Måtte dessa vara fina nu. Jag använder Intense Shade från Hiccup, det är en av mina absoluta favoritpenslar. Of all times. Så jag tänker att jag tar Melted först då, som är den här bronsiga i mitten. Snälla, vad fina! Jag är så taggad, hörni. Åh, jävlar. Vad fin. Åh! Gud, vad roligt. Jag vet inte varför, men jag blir alltid lika glad när så här billiga grejer är så himla, himla bra. Och jag vet att det är så många av er som uppskattar när budgetgrejer också är det. Alla har ju inte världens fetaste budget eller känner för att spendera galet mycket på makeup liksom. Så jag tycker det alltid är så himla roligt. Så himla pigmenterad verkligen. I absolutely love it. Jag vänder på den lite där jag inte har lika mycket skugga. Och sveper den lite ytterkant bara för att mjuka upp kanten lite. Absolutely fantastic. Sedan tar vi då den ljusare som heter Varmish. Den ser också magisk ut, vi ska se. Oh, den här är verkligen en guld alltså. En väldigt, väldigt varm guld. Shit vad fin. Ni kommer älska den här paletten, hörni.
Absolut fantastiskt, absolut, absolut gorgeous. Super, super lättbländade. Packar på bra, till och med på mina eksem så sitter de jättefint. Jag är jätteimponerad av ögonskuggsbasen också. Jag trodde inte att jag skulle tycka om den så här mycket som jag faktiskt gjorde. Sedan tar jag en helt ren pensel nu, som inte har någon typ av produkt, och blända bara kanterna längst upp och längst ut. Och det här gör jag helt enkelt bara för att jag ska se till att det inte ligger någon produkt någonstans och klumpar sig eller så. Men överlag så tycker jag att det är väldigt fint bländat, och jag absolut älskar ett half cut crease, alltså. That's some good shit. Jag har lappat på ett par lösögonfransar. Jag har fortfarande inte köpt några ifrån Makeup Mecca, men den sorten jag ville ha var slutsålda. Så om vi gör någonting mer i framtiden så kommer jag testa då. Men jag sätter på ett par lösögonfransar och sen fortsätter vi. Åh, älskar den här ögonskuggslucken. Så jävla nice. Jag satte på lite foundation. Jag tänkte inte att jag applicerade mer. Det här är den som jag använde i min förra Makeup Mecca testar. Och det här är den Soft Dewy Hydrating Foundation. Och jag har älskat den här. Jag tycker den är super nice. Jag ska beställa den i en lite ljusare färg, för att kaffe och latte är, som ni ser, lite mörkt. Men jag tror att det kommer jämna ut sig, för att concealern är ganska ljus. Det här är alltså Makeup Meccas Hydra Shape Concealer i färgen Fair. Och den är, vad jag märker här, väldigt rinnig. Så jag tror inte att den här kommer ha super hög täckning, men inte heller kanske super låg. Jag lägger på ganska många ställen eftersom jag vill att min bas ska vara lite ljusare än vad den är. Men vi ska se hur den applicerar ut. Som ni ser är den här ganska ljus, men jag tror att det kommer kännas bra ihop den här. Men den är väldigt rinnig. Det ser dock ut som att den har ganska hög täckning. Jag tyckte att jag upplevde det när jag applicerade den då som på ögonskuggan liksom. Jag använder för att applicera ut, så är det Makeup Store's Blending Sponge som är min absolut favorite. Väldigt dryg, kolla vad långt den går. You don't need much. Jag skulle säga att det är en väldigt återfuktande och dewy eller medium täckande. Jag gillar ju concealern som vi valde i förra videon, men jag tror att det här kanske är lite mera concealer för mig. What do you think? Oj, vad fint. Kolla hur mycket lyster. Som sagt, täckningen är på hela den här basen typ en medium, alltså inte riktigt fulltäckande. Men jag har väldigt torr hud just nu eftersom mina eksem har blossat upp. Och då är jag torr överallt, jag använder ganska starka krämer och så. Älskar lysten, den lägger sig direkt i fina linjer. Men det gör ingenting som sagt, för att jag ska ändå sätta det. När det kommer till puder och sätta det, så har jag köpt två stycken. Det är Miracle Powder Perfect Setting Skin i Starlight, som jag tror är mer en lystgivande setting powder. Vi kan ju öppna den, vi behöver ju inte gissa längre. Jag kommer inte riktigt ihåg, det är en liten sväng sedan jag köpte de här grejerna. Vi ska se här. Det här är alltså Starlight. Ja, det ser ut som ett lystgivande puder, det ska vi använda. Sedan är det här en av de grejerna som ni har sagt att ni tycker väldigt mycket om. Ni är ganska många som följer mig som är från Norge och så, eller som har varit mycket i Norge och handlat märket etc. Så det här är Hello Pretty Powder Foundation. Och jag tänkte, jag gillar ju verkligen, det här är en jättebra färg. Jag gillar verkligen att sätta under mina ögon och så med puder foundation. Jag vet att många upplever att det blir kakigt, men gör man det bara på rätt sätt så tycker jag att det oftast blir jättebra. Jag valde den färgen Marshmallow. Och jag tänker att jag börjar under ögonen. Och jag kommer använda en helt ren liten puff, där en blendy full. Så jag bländar ut det först. Jag kommer kanske behöva göra det igen förresten. Jag får nog ladda upp, för den lägger sig väldigt snabbt och det gör egentligen ingenting. Man ska bara vara medveten om det, tror jag. Oj, vad pigmenterad. Får nog sprida ut den lite grann, så att det inte är så mycket. Åh, shit, vad fint puder. Det här kommer jag tycka om. Nu förstår jag vad ni menade. Oh wow. Det här går ju alltså, det här är en puder foundation, så den här kan ni använda utan några flytande produkter under. Men jag visste det. Åh, jävla så fint. Okej, det här ser riktigt lovande ut. Kolla vad fin min bas ser ut. Det ser riktigt bra ut. Vi ska testa såklart också pudret. Det här som är lite mer lystgivande då. Det här med att få upp saker. Oh. Kokain. Okej. Och så häller vi ut lite i locket. Vi tar någon puderpensel av något slag. Det här är en stor puderpensel, 400 ifrån Makeup Store. Och nu vill jag inte ha så mycket lyster då, precis i mitten av ansiktet. Så överallt annat. Det här är som sagt i färgen Starlight.
inte löjligt mycket lyster, men helt klart mer lyster än ett traditionellt setting powder alla liksom matt, så är det ju inte matt liksom. Men det är inte heller, jag har en del såna här setting powder som nästan är lite, de är nästan lite glittriga, och det är definitivt inte det här. Gud, min bas ser magisk ut. Eller? Gud, jag har precis hällt, jag insåg att jag hällt puder över den jävla bänken framför mig. Det är en sån här dag idag, hörni. Men wow, det ser asfint ut. Vet ni vad jag kom på nu? Piss, satan i helvetet. Det gör inget, jag sparar det till en annan video. Men jag kom på nu vad jag glömde i min iver. Jag har en face contour cream palette. Men det gör ingenting, jag sparar den till en annan kommande video. Det är så mycket nytt i den här videon ändå, så det gör ingenting. Men alltså wow. Vi har klart under ögonen, min bas ser så bra ut. Vi har klart mina underögon, och då tar jag bara en liten detaljborste av ett slag. Just gonna find one. Jag tar en detailed crease ifrån Hicka, och sen tar jag de här bruna skuggorna då. Som jag har använt uppe. Det jag kan säga om ögonskuggspaletten är att gillar ni de här färgerna så köp den här, ni ser ju bara. Det är helt fantastiskt, så himla lättjobbad allting. Jag är också jätteimponerad, nu ser det puder över den här. Jag är jätteimponerad på ögonskuggsbasen. Den kommer jag definitivt att använda igen. Eftersom jag nu då fuckade ur så och glömde cream contouren, så tar jag den här från förra videon. Det här är alltså HT Contour, Powder Contour och Bronzer Palett. Och ni har redan sett det, så jag klipper bort det, för det är i förra videon om ni vill se vad jag tyckte och tänkte om den. Sen ska vi testa en till rouge palett. Det här är då, nu ska vi se, Back to Basic Look Hot Be Cool Tones. Och den här ser så himla fin ut. Jag tror att jag kommer blanda ihop, inte den skrikigaste rosa, men de andra tre. Och jag använder också någonting fluffigt. Jag tror att jag tar den här Kaja-penseln. Det här är Kaja F04. Jag tror att det här är lite bronsigare, passar bra till det här liksom. Ja. Också jättefina, men alltså de lämnar så himla fint allting. Jag fattar inte hur en del billigt smink är så fruktansvärt dåligt, när det tydligen går att göra så här billigt smink och det är så bra. Hänger ni med? Jag har ingen ny highlighter, så jag springer och tar den gamla som jag använde i förra videon. Alltså den här är ju verkligen löjligt fin, den här har jag använt så himla mycket sen förra videon. Alltså på riktigt 5 av 7 sminkningar liksom. Kolla bara. Det här är verkligen den bästa highlighten. I love it. Gud, jag känner mig som en brons goddess. I love it. Sedan har jag ingenting mer, och jag kan inte ha någonting direkt på läpparna i och med mina eksem. Så jag tar på mig ett litet läppbalsam, och sedan så pratar vi om på grejerna. Här är min färdiga look, alltså wow, jag älskar det här bronsiga, bara so nice. Ögonskuggsbasen och ögonskuggan är verkligen vinnaren i den här videon. Älskade rouget, puderfoundationen, alltså shit, jag förstår verkligen varför ni tyckte om den här så mycket. Jag kan prata om highlighten hela dagen. Brynprodukterna tycker jag är bra, jag vill testa dem mer, testa dem för sig själv, jag vill veta hur de ser ut under dagen etc. Men överlag superfina produkter. Så jag hoppas att ni gillade den här videon, har ni några tankar om makeup mecka, har ni hunnit testa något etc. Så lova att lämna lite kommentarer här nere, så vi kan diskutera hur vi vill givetvis spendera våra pengar på bra grejer som vi vet funkar. Ha en jättebra dag nu, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!